välkomna hit till dragningen i Sverigelotteriet denna speciella söndag då vi har en högvinstspelare här hos oss. Och han heter Reza Amezadeh och kommer från Sollentuna. Det stämmer. Välkommen. Tack ska du ha. Tack. Det är ju faktiskt så att du har chans på upp till 5 miljoner kronor idag. Det är jättespännande. Pirrigt? Ja, absolut. Ja. Vi ska få sitta där och vara pirrig en liten stund till, för att innan vi spelar högvinstspel så ska vi ta reda på vilken den rätta födelsedagen blir den här veckan. November, så grattis till alla er. 29 november, ni har fått ett guldpaket. Och det är ju faktiskt så också att vi har ju bonusvinster här. Och den här veckan så är det en bärbar dator värd 10 000 kronor. Och den går till de som har det rätta årtalet. Ett guldpaket och en bärbar dator. 15 stycken av er har som vanligt möjligheten att få ett guldpaket om ni har rätt på antingen dag, månad eller årtal. Så håll utkik i brevlådan, det kan vara du. Och nu står jag här tillsammans med Reza och det har blivit dags för högvindspelet. Yes. Men innan du väljer ett kort här så skulle jag gärna vilja veta vilken förening du stödjer. Det är självklart Sollentuna United i Stockholm. Och då säger vi grattis till Sollentuna United för att ni har fått 10 000 kronor i med det här. Och nu pirrar det i alla fall lite mycket i min kropp och det tror jag det gör i din också. För nu är det dags för dig att välja ett av de här 365 korten och stoppa ner det i kortläsaren. Varsågod. Absolut. Vänder vi oss om och så ser vi vad det blir. $250 000. Grattis. Och här kommer din fru och dina härliga pojkar med lite blommor. Och är det nu så att du vill veta mer om du också kan bli en vinnare, så gå in på sverigelotteri.se eller ring 099 123 23. För du som är med här stödjer din lokala klubb eller förening och det är guld värt. Och vi ses igen om en vecka. Ha det bra, hej. Klara, färdiga, kör! Alla idrottsklubbar behöver ju pengar för att kunna bedriva verksamheten. Och framförallt barn- och ungdomsidrott kostar mycket pengar att bedriva. Och kan klubbarna ta den kostnaden istället för föräldrarna så är det väldigt positivt. För barn ska inte behöva stå utanför idrottsrörelsen på grund av att de inte har råd att idrotta.